det gott folk och välkomna tillbaka till en ny vlogg. En helt ny dag med nya möjligheter, så nu kör vi. Bra! Jag är faktiskt helt ensam nu i stan här. Jag ska möta upp Sebbe, det hade vi pratat om tidigare. Så ska jag ha lite fotograf åt honom och ta lite kort så han får lite nya profilbilder liksom. Anledningen till varför jag har solglasögon på mig just nu är för att det är sjukt mycket snö precis överallt. Alltså det är mycket ljus och det studsar på snön och sen kommer det till mina ögon. Och jag är ganska ljuskänslig. För er som har tittat på mig länge eller som känner mig personligen, ni vet att jag är ganska ljuskänslig. Så där har jag det. Men alltså på riktigt, alltså kolla vilket vinterland det är. Det har kommit sjukt mycket snö nu på sista tiden alltså. Ska visa er. Jag är utanför badhuset och går den här lilla sträckan här. Jo förresten, för alla är nya på kanalen, det är jag som är Enrique. Jag gör främst vloggar, cinematic och musik. Och sen förstår ni seriöst inte hur skönt och roligt det är att få hålla i kameran, prata med er och sen bara få vara fri helt enkelt. Jag har varit borta så jäkla länge från det här. Sista videon jag la upp var den här hälsningsvideon inför jul och nyår. Och jag kollade, när var det då? Jag tror det var igår. Det är för 3 veckor sedan. 3 veckor bara försvunnit sådär. Och sista vloggen jag la upp var typ 1,5 månad sedan. Det är sjukt länge. Och sen apropå musik. För er som följer mig på Instagram och Snapchat vet om att jag blir kontaktad av Idol. En kille som jobbar på Idol som kollar runt lite på sociala medier för leta efter vad som de kallar det för gömda talanger. Jag har sjungit i cirka 1 år, 1,5 kanske. Och då menar jag alltså från seriöst. Jag började sjunga för superlänge sedan, alltså bara för kul så här. Och det gör jag än idag, alltså jag sjunger bara för kul. Men jag har utvecklats väldigt mycket skulle jag vilja säga, om jag ska vara riktigt jäkla ärlig. Och tydligen så har jag någonting speciellt i och med att de tog kontakt med mig. Men det var ett tag sedan och jag har fortfarande inte skickat in mitt bidrag och sånt där. Och det här är alltså inför Idol 2018, alltså i år. Jag vill såklart inte göra er besvikna eller någonting. Jag kommer inte delta i Idol, förlåt. Jag kommer inte göra det. Jag kommer ångra det här nog ordentligt senare. För att en sån här chans får man bara en gång i livet, tänkte jag. Hur ofta får man den här chansen att någon från Idol hör av sig till en? Det är liksom 1 på 1 000, 100 miljarder typ. Nej men alltså ni fattar. Så att jag kommer ångra det sen. Men anledningen för att jag inte deltar, eller kommer delta, är för att jag känner mig inte redo alls. Alltså karaoke, fan sure. Men det här innebär liksom att jag ska sjunga inför hela Sverige. Inför TV. Alltså den här videon kan visas över hela världen. Vem som helst kan se mig. Men jag liksom står där live i värsta fall då. Eller snarare i bästa fall. Det kommer ta koll på mig. Och liksom sjunga inför juryn och då få bedöma en. Och sådana där grejer. Jag känner mig inte redo för det där. Men det hade varit galet roligt alltså. Eller så hade det liksom varit en sån där audition. Att jag bara skickar in mitt bidrag. Och sen får de väl säga vad de tycker om mig. Och sen kanske de vill ha mig in och sånt där. Och då kanske jag får komma in till det där rummet där juryn sitter i då, helt enkelt. Men jag tänkte bara säga det till er. Så att ingen av er längre undrar över det hela. Jag kommer inte delta i Idol. Tyvärr. Inte den här gången i alla fall. Men sen när jag känner mig redo så kanske jag söker dit själv. Men det är en ära. Alltså verkligen en ära att få den här chansen av dem. Att de hörde av sig till mig. Det är grymt. Jag kom precis in hit till Andrew. Vi bestämde oss för att vi ska vara hos honom nu en liten stund och så får vi se vad vi gör sen. Vi tänkte eventuellt ut och ta kort, fota lite grann. Så jag chillar här lite grann. Det blev lite ändrade planer. Jag kommer inte ta kort med Sebbe. Så som jag har förstått det nu, för han har fortfarande inte svarat på mig. Så jag och Andrew ska ta kort istället då. Ta lite fotografier som det där. Fan, kolla hans outfit. Oh no. Nu ska vi ta lite kort här.
Och jag har mitt stativ här som jag kommer ha kameran på då. Dessvärre så kommer inte ni få vara med på fotoshooten genom att det är samma kamera jag använder. Vi tänkte först ta kort vid den här bron där. Vi ville ha lite stadskänsla med våran outfit. Vi gick in på H&M. Jag fryser nog fruktansvärt om händerna. Hoppa kolla runt lite grann. Men precis som jag nyss sa, vi är inne på H&M då. Och värmer oss för jag är sjukt frusen. Det är roligt att den här JB-tröjan jag har på mig köpte jag faktiskt här på H&M. Jag visste liksom inte ens om att de hade såna här kläder här. Typ Justin Bieber liksom. Jag är helt nöjd med den. Vi var inne och fikade en stund. Jag filmade ingenting där. Jag tänkte liksom att det hade varit skönt att få en liten friends moment med Andrew. Så att jag vloggar nu då istället. Vi har varit och fotograferat lite grann. Och Sebbe har fortfarande inte svarat mig nu. Vi får ta våra fotoshoot någon annan då helt enkelt. Men vi var plan i alla fall att chilla lite hos Andrew. Så, nu är jag hemma igen. Jo, jag blev utmanad av min kompis Tess. Hon har alltså kommit på en egen utmaning, en challenge. Och den challengen kan jag länka i beskrivningen också. Så får ni se hennes video på det hela då. Men hon utmanar mig att göra den här challengen. Så att jag tänkte göra det nu i den här vloggen. Så det den här challengen går ut på är att man ska berätta så mycket om sig själv som möjligt inom 2 minuter, alltså du har 2 minuter på dig att komma på så mycket fakta om dig själv. Och det kan vara vad som helst, det kan vara typ jag gillar bratwurst eller jag hatar bilar. Men det gör jag inte. Så ni fattar liksom. Då kör vi. 1, 2, 3. Jag bor i Horndal, i Dalarna. Mitt fullständiga namn är Everenrik Johansson. Jag är 1,65 cm lång. Och namnet Enrique fick jag ifrån Enrique Iglesias. Det är väl där inspirationen kommer ifrån då. Jag är väldigt positiv av mig, försöker vara det i alla fall. Och försöker sprida så mycket glädje som möjligt. Jag är musiker, youtuber, jag har varit fitness. Jag spelar gitarr, piano, trummor, bas. Jag sjunger, jag growlar, jag beatboxar. Och jag kan shuffla. jag började... jag var nykterist tills jag blev 19 år. Eller jag började dricka när jag var 19 år. Jag började även snusa när jag blev 19. Så innan det så gjorde jag ingenting av det där. Jag älskar bilar. Jag jobbar med bilar. Mina favoritchips är sour cream and onion. Vitlöksdipp. Och gräddfil. Det är en perfekt kombo. Min favoritbärs är Mariestad. min drömbil, Subaru BLZ. Jag gillar Justin Bieber. Jag älskar Gant. Och jag är dödförälskad i kebabtallrik. 33 sekunder kvar. Och, jag är en nattuggla och ingen morgonperson. Jag gillar att dyka. Jag gillar att simma under vatten. Jag tycker om det mycket mer än att simma vanligt helt enkelt. Jag älskar att dyka. Jag älskar värme. Kyla är inte min grej alltså. Jag kan frysa hur mycket som helst. Även fast det är typ 15 grader så fryser jag ändå liksom. Utan jag vill ha det varmt. Så att jag älskar att basta. Jag är ingen filmmänniska. Men tittar på en film bara sådär. Då babblar det ut. Jag vill bara säga att det där var faktiskt sjukt mycket svårare än vad jag trodde. Det såg så enkelt ut när hon gjorde det i sin video. Och vid 500 prenumeranter, vi är väldigt nära att nå 500, så kommer jag göra en specialvideo. Jag har en sak planerad redan. Så att gå in och prenumerera på min kanal om ni inte redan gör det. Så ser jag verkligen fram emot att göra den här videon. Ni kommer tycka om det. Det kommer bli helt galet. Och glöm inte att gå in på Tess kanal. Följ henne och hälsa henne från mig. Tack så mycket för att ni tittat. Glöm inte att prenumerera och gilla videon. Så ses vi nästa. Rulla outro.